Hallå på er allihop och välkomna till Bussi, det är en ny video och är här på min kanal. Idag tänkte jag klä min julgran, så ja. Det är det jag tänkte göra. Så nu tycker jag att vi sätter igång. Nu tänkte jag klä min julgran och jag tänker att jag hämtar min julgran. Och det är den jag hade förra året. Och då börjar vi med att ta ut här. Jävlar. Så ska den vara så där sen. Fast först ska vi sätta i den här. För er som har gått på orientering. Har varit en scout så vet ni att man gör eld så här va. Så det är det jag tänkte göra nu. Det gick inte så jättebra. Så. Här ser ni att det är en liten plupp. Den tänkte jag skriva av och sätta på. Ja, jag tänkte sätta på den. Nej, men så ska jag sätta på den här. Det här. Oj, Så nu höjer jag upp den. Bit upp. Och nu ser jag inte vart hålet är. Och stoppa in saken i hålet. Så. Oj. Den är i. Väldigt vit. Så. Wiggle, wiggle, wiggle. Sjukt vacker. Precis som förra året. Så tänkte jag ha så här stora och så blir de små. Efter nu ska vi klä den här granen då. Och då sätter jag första där. För om jag sätter den där så bara woohoo. Kolla, jag ska visa er. Så såg ni. Så jag sätter den här uppe istället. Och sen tar jag varannan glans. Jag varannan. Oj. Jag vet dock inte hur många mattor. Alltså, oj, den gled ner. Hur många stora det ska vara. Okej. Men det är en del saker i mojer som inte finns. De här gröna sakerna, de här krokarna, det finns bara typ en, två extra. Jag börjar med de som har krokar och de som inte har krokar så vi. Men vi har inga gröna krokar. Fast jag letar efter nu. Så går vi ut. Vart fan kan de ha de här gröna sakerna? De finns inte. De finns ju inte. Jag hittar bara såna här. Men det kanske går bra ändå. Så vi testar. Oj. Hur sitter du? Det går ju inte. Fan. Jag ser inte snöret heller. Vart fan tog den vägen nu då? Så hur fan ska jag sätta upp de två sista bollarna? Do you want the beat? Hello darkness my old friend. Jag hittar en krok. Så. De här sista då. Åh! Åh! Fan! Hunni. Den! Så får du stå. Där! Och så den är klar. What do you think? Så där blev den. Tack för att ni har kollat på den här videon. Om ni gillar videon, tryck så på gilla-knappen så syns vi igen i nästa julvideo. Hejdå!